ikväll att vi skulle ta och titta lite på hur en melodi kan flytta sig från ett låtområde till ett annat. Och då tänker jag på Boda och Bingsjö. Alltså en melodi som ursprungligen sedan gammalt har funnits i Boda flyttar till Bingsjö. Det är en Boda-polska som heter, de satt ju texter på låtarna för att komma ihåg hur de började. Och den här heter då Alla kullor ut i Västanå. Och den går i A-dur och går ungefär så här då. Snappades upp då av en Bingsjö-spelman som heter Hjort Anders. Och vi tar det lite snabbt då. Boda är ju som, ja, ursäkta uttrycket, men en förort till Rättvik. Och Bingsjö är ju en, ursäkta uttrycket igen, en invandrarförort till ingenting. Det var så att det fanns ganska mycket finnar som ville flytta till Sverige. Och då bestämde den svenska staten att ja, men då får de bosätta sig ute i skogen. För att det här var alltså svedjefinnar. De bedrev svedjebruk. Och svedjebruk det är alltså när man bränner ner skog och skapar åkermark. Och det var finnarna expert på. Så de fick bosätta sig och det är därför vi har då Rättviks finnmark med massor med skog. Orsa finnmark, Vara skog, Ludvika finnmark. Där fick de bosätta sig. Så att det är, Boda och Bingsjö ligger ju väldigt nära varandra. Men det är två, alltså bakgrunden är två helt olika kulturer. Och i Boda så har det ju blivit att den här långa tvåan har blivit typisk, va? En, två, tre. Dum, di, di, do, di, dum, di, do. Och en och två, tre. Och en och två, tre. En och två, och sådär, va? I Bingsjö så rullar det jämnare. En, två, tre. En, två, tre. Jämn. Tretakt. Och det Hjort Anders gjorde, det var att ta den där melodin och lägga till fler toner så att det blev så där jämnt som man ville ha det i Bingsjö. Och då det blev samma melodi ungefär så här då. Thank you.
låt fast väldigt olika. Och det vi ska göra är att vi ska titta på den här Bingsjö-varianten. Då. Ja, det måste jag berätta också då. Som det sägs, så när Hjort-Anders hade gjort sin variant på den här melodin, så gick han runt bland spelmännen i Bingsjö och sålde låten för 10 kronor. Och vad det motsvarar i dagens penningvärde, det vet jag inte. Men 10 kronor låter väldigt mycket med tanke på att det var sent 1800-tal. Mer än 100 år sedan. På ett ställe nu då, det här alltså, om man fixar det, jag fixar det inte, så jag fuskar där. Där stannar jag. Fusk. Men ibland är det tillåtet att fuska. Okej, om vi tar den lite halv sakta eller halv fort. Så ser du att då kommer lillfingret med där. Det måste inte vara med, men det är effektfullt. Och det kommer på fler ställen. Och dubbla strängar på vissa för att förstärka här då E-dur-ackordet. B och E samtidigt. Okej. Okay. Thank you.
just det, det är det stället som jag brukar fuska på. Det är mycket ta-ta-ta-ta-ta-ta. Alltså lång, kort, kort, lång, kort, kort, lång. Vi tar och avslutar det här med att jag spelar båda låtarna. Först båda och sen Bingsjö. Vi ses när vi är.